Lunar Flight, spelet som alla säger, vad fan är det här för jävla spel? Tinklewings, jag har aldrig hittat något så gay. On the moon! Holy shit, mer action är säkert, man fan inte få ett spel. Kan inte styra Charlie, Delta, Houston, fuck, nej, fuck! Nej, jag skiter där, gå fan hem. Orkar inte mer. Vad gör jag med livet, jag orkar inte mer. Helvete, så jävla skit.